Hallå, hallå! Lektioner här och välkomna till videon där vi går igenom bidragen och presenterar vinnaren av tävlingen som jag annonserade förra veckan. Så ni har skickat in setups. Nu ska vi gå igenom dem. Vem har snygga setups? av LeCanny-videos kind of prenumeranter och inte prenumeranter eftersom det är inte ett krav. <laughs> uh, ja, jag har fått in en del bidrag. Jag trodde kanske att jag skulle få in 4-5 bidrag. Vi fick in 16. <laughs> så det var mer än vad jag trodde, absolut. Uh, och 16 är också ett jävligt käckt nummer att ha fått in. Tack att ni skickade in just 16! För eftersom 16 är en, en potens av 2. så kan jag bara ha och då final, kvartsfinal, semifinal, final vinner och ingen kommer hamna utanför. Det är perfekt! Och jag tänkte... Ni vill ju se när jag reviewar era bidrag, right? Jag skulle tro det. Och folk vill se när jag reviewar era bidrag. Men eftersom det blev så många bidrag så kommer det bli en ganska lång video. Så vad jag tänkte att jag gör istället det är att jag lägger ut en kort video där jag bara liksom har face-offsen och presenterar vinnaren basically. Men samtidigt lägger jag ut källmaterialet, alltså basically det här, bara källmaterialet till den här videon, så blir det lite mera som om det hade varit en stream, men inte live. För jag vill inte göra detta live med tanke på att jag vill inte att någon chatt ska kunna liksom influera mina val eller sådär. Beroende på om den videon du kollar på nu är mindre än 10 minuter eller mer än 30 minuter så vet du om du kollar på den långa eller korta versionen. Och den andra finns bara så du vet liksom. De kommer ut samtidigt. Jag har också döpt bidragen till bara siffror istället för att auta era namn. Och ni kommer känna igen i ett bidrag så vet ni bara vilken, vilken siffra ni ska följa. Okej, okay. ska vi gå igenom eh... Bidraga då börja med vår första oktofinal. Ettan mot tvåan. Alright. Ettan mot tvåan. Men okej. Okay. Ettan tar hem eh, första oktofinalen. Då gör vi så här. Ettan får en grön bakgrundsfärg och dras upp hit. Right? Så ser man att ettan har vunnit. Då går vi vidare till nästa oktofinal. Så det är nummer tre mot Nummer fyra. Oj! De här var ganska lika. Jag tror att den här åker på att den har skeva skärmar. Ja, det får nog bli den här. Boom! Då sätter vi upp femman och sexan. Oj! Vad annorlunda från de två klina blåa setupsen vi just hade. Men jag tror att det är nummer sex som vinner. Det är för mycket som pågår i den här. Sh'boom! Då tar vi fram nummer sju och nummer åtta. Nämen <laughs> titta! Det är ju jag! <laughs> Det ja. Den här, den här får vinna. Nummer sju. Då gör vi den grön och så sätter vi sjuan där. Så vi tar fram nio och tio. Oh damn. Blommigt. Bordet? Det är samma bord! Den ena är en vit version och den andra är en svart version, men det är samma jävla bord. Orange RGB-list där bak. Haha, orange. Det är nice. Aspa Datateknik på Chalmers. <laughs> mm, hmm. Jättesvårt. Jag kommer ge detta till nian. Men du har två väldigt kul bidrag att se. Vad lustigt att de kom tillsammans, för de var, det var ju liksom... Väldigt lika bidrag. Uh, då sätter vi den så. Och så går vi vidare till 11 och 12. Oj! Ja, hej! Uh, och välkomna hey. till min bild på min gaming setup. Bild? Uh, nu undrar ni, vad fan, <laughs> det där är inte en gaming setup. Det är någons ansikte och då bild? Jo, då ska jag förklara för er. Igen. Jo här ser ni, här har jag alla här i böckerna och det är så att i de här böckerna så bevisar de att bilder kan både röra på sig och prata. Så checkmate fucking Karl, det här är en bild. Men här i alla fall har jag enough. min z som vi skulle komma till. En, två, ja, kan kan räkna den här som en halv, två och en halv mikrofoner. Jag har bara en Skärm? Jag vet inte, jobb, jobbdator räknas inte ens? Nej, utan som mitt skärmgame är rätt weak faktiskt. Eh, och sen så har jag då inget riktigt tangentbord, utan jag har bara den här 3D-printade lilla leksaken. <laughs> 3D-printad? Ja, men det går att skriva text med den i alla fall. Och, och det, då har jag gjort wow. det här för att bevisa att man kan skriva text, att det går så. Eh, jag har dock varken mus, eller jag har en mus där inne. Eh, <laughs> Jag har ingen mysmatta, ja. jag har den någonstans kanske. Men den har inte, den har inte varit framtagen på ett tag. Utan istället oh. så har jag en gummiänka som hjälper mig med debugga Och ett par doftljus då ifrån Ikea. Så att när man sitter här i gamerhörnan och så. Så kan det ju lukta lite gameronk ibland. Men det gör det ju inte. Okej, okay, fair enough. Mot detta bidrag nummer 12. Har vi en, en stillbild. Tack och lov. Av ett 90 graders bord. Coolt. Ja, alltså det här är ju betydligt snyggare än den här, det får jag ju säga. Så, nummer 11 vinner. Vi, vilket spännande bidrag nummer 12 var dock. 13 och 14. Ska vi se vad de har att erbjuda? <laughs> shrek TV, Let's go! Är det faktiskt Fortnite som kör på en Shrek-dator? Okej. Okay. Kolla, kolla skärmen! Där är jag! Igen! Fan vad kul med mig! Så, så det är ju ganska likt min, om man säger så. Fast jag har ju en snygg musmatta också. Det kanske den här grabben också har snart. För jag kommer välja nummer 14 som, som mitt bidrag i den tävlingen. Shrek, jag uppskattar det. Jag hade velat se Shrek gå längre, men när det kommer i mötet av en master content creator, så, så är inte Shrek Fortnite mycket att hänga i granen. Och då har vi kommit fram till den sista deltävlingen so far. Som är 15 mot 16. Wow. Mina ögon dras ju direkt till 16, som har ett så unisont, glaciäriskt utseende. Så jag, det här kommer gå till nummer 16. Okej. Okay. Just det. Värt att nämna också. Det kan ju vara så att tvåan eller trean var snyggare än nian till exempel. Nu minns jag inte hur de såg ut, men, men liksom så kan det ju vara. Och då ser det ut som att nian har kommit längre och att den var snyggare än vad tvåan eller trean gjorde. Det, men, men eftersom vi bara ska ha en vinnare det är inte liksom såhär andra och tredje plats och här. Så, så spelar det inte någon större roll. För den som vinner kommer ju vara det snyggaste bidraget av alla de här 16. Men okej, okay, då har vi kvartsfinaler. Den första kvartsfinalen är mellan ettan och fyran. Ettan skriker ju väldigt mycket mer gaminghörna, liksom. Det här är liksom såhär... sena nätter, gamea hårt, liksom. Det här är eftermiddagar. Ganska produktivt, ingenting i vägen. Men fortfarande med förmågan att kunna gamea hårt liksom. Jag tror det får bli fyran alltså. Sorry ettan. Du hade verkligen något att komma med. Sexan och sjuan är nästa tävling. Okej, okay, de här två ja. Men snyggast är nog den antika. När man har så mycket utrymme så blir det lätt att få det att se clean ut. Väl kämpat sjuan. Väl kämpat. Och nästa är nian mot elvan. Okej, okay. vi har en vit, ganska clean dubbelskärmsetup mot en färgad clean wide-skärmsetup. Elvan är clean, men den är inte snygg på samma sätt som, som nian är. Nian är bara en komplett setup. Så det här kommer gå till nian. Sista kvartsfinalen. Mellan 14 och 16. Är ni redo? Låt mig höra det. Gå ner i kommentarerna. Säg, är ni redo? Ja, säger ni då. 14 mot 16. Content mot graciär, helt enkelt. Musik mot is. 14 har så mycket grejer. Det blir för mycket att kolla på. När man har 16 som bara är så... Allting följer samma mönster. Alright. Nummer 16. Det är jobbigt det här. Fan, det är så många bra bidrag så jag skulle liksom önska att jag hade haft typ fler än ett pris. Men det har jag inte. Jag måste utse en av de här. Och nu är det fyra kvar. Det är fyra riktigt bra kvar. Och nu har vi fyran mot sexan. Det är de här. Den antika mot den klina superwide-skärmen. Det är tur att de här skärmarna inte är i synk. För hade de varit i synk så hade detta blivit ännu svårare. Nu finns det någonting att gå på som gör att fyran faktiskt kommer ut lite på topp. Så fyran kommer bli vår första finalist. Hör ni det eller? Och vem kommer han möta? Är det 9 eller är det 16? Ah, det är två så jävla snygga setups. Nej. Hur ska jag kunna välja mellan de här? Som, som, som datateknolog i hjärtat så älskar jag ju det orangea. Och orange är någonting man inte ser ofta i datorsetups. Det brukar vara rött, blått, grönt eller vitt. Och det, det, den här grabben har ju fått det att bli så jävla snyggt. Den här setupen har nog tagit tio minuter bara det är, liksom. Eller den här face offed. Den här mådlampan. Den alltså. Den passar så bra in i setupen. Ja, alltså nummer 9. Snyggt jobbat. Du har en av de grymmaste setupsen som finns. Men du kommer inte ta dig till final. För du hamnade mot nummer 16. Som var bara... Alltså det var inte mycket som skilde. Ja, jag måste vara... Komma tillbaka efter den, den matchen. Åh oh, herregud. Då har vi en final. Vi har en final. Mellan fyran och 16. Ja. Det är ju lite antiklimaktiskt efter en sån otroligt jämn semifinal. Men... Eh, nummer fyra kommer inte kunna kämpa mot nummer 16 alltså. 16 är... En så perfekt setup. Ja, jävligt snygg setup. Helt otroligt. Och det är lite synd, för priset är ju en, en lysande musmatta som 16 redan har. Men. Wow. Vilken tävling. Vilken, vilken grym tävling. Så vad jag kommer göra nu. Är att jag kommer skicka ett mejl till nummer 16 och säga hej, grattis, du har vunnit. Uh, och be honom skicka en bild på sig själv med sin setup. För att jag ska kunna uh, liksom få bevis på att personen inte har tagit en bild från, från nätet och skickat in som bidrag. Right? Om, om han uh, visar att, han, att det är hans setup så kommer jag skicka musmattan till honom helt enkelt. Men ja, jag säger väl helt enkelt så här att tack så jättemycket för alla bidrag. Vad kul att vi kunde ha den här tävlingen och eh, prenumerera för mera så ses vi i nästa avsnitt eller tävling av vad jag nu ska göra. Hej då!